att det finns toaletter på startplatsen. Trevligt de små blåa stugor som finns lite här och var här. Det är kul om vi använder toaletterna. Så tjatar jag än en gång, om ni inte har gått in i startfaran, att ni måste ha det här datachippet, det här startchippet då, fäst långt ner till höger fot, nära foten. För har ni inget chip så kommer ni inte in i startfållan och ni får ingen tid i loppet, ni registreras inte. Så det här chippet är viktigt och det är dessutom så att vi måste lämna tillbaka det efter året. Så vill jag att alla också elitåkarna är på plats i startfållarna senast klockan 7:45, alltså 7:15. The race starts at 8 a.m. in about 25 minutes. You must be at your start place within 10 minutes, at least 7:45, 7:45. Ja, jag är bara helt. Ännu en liten efterlysning. Vi har hittat ett körkort på startplatsen.